ska vi köra lite mer Euro Truck Simulator. Idag är jag lite mer piggare. Förra gången var jag inte jättepigg. Hur kör vi ut här? Vad händer? Aj! Bort med det bil. Ja. Gäller att vara med och se allting på Euro Truck Simulator. Inte ofta man gör det. Ska se om vi hinner klart det här avsnittet idag. Eller om vi hinner klart det här uppdraget. Jag tror faktiskt det. Ni får gärna lägga i kommentarerna om ni vet om det finns någon kamera som är riktigt bra och billig. För jag behöver en ny kamera för att filma med när jag kör sittstund med Lill-Gösta. Så, ja. Ja, vi åker in på en grusväg här. Vi är klart uppdraget idag. Vad bra. Kör vi här in jättefort. Grusväg. Oj, oj, oj. Rubrerar i ratten. Ja, vi ska in hit. Nej, det är det här. Det är den här gruvan eller vad det är. Den är jättekonstig. Den är jätte... Oj, vi åker ner här då. Jo, men nu vet jag vart det är. Det är ingen fara. It's not fara. Den ska vara här. Vi ska svänga ner här snart. Nej, jo. Nu vet jag vart. Hur vi kör. Vi kör ner här sen. Varför ska en gruva ha stockar? Vad ska de ha det till? Ja, här har vi det. Jag tror vi får vända. Vänder! Oj! Alltså det här är svårt.
Kör då! Så, kör då! Det här är Tyskland. Kör jag på rätt fil nu? Ja, det gör jag. Ja, det är bara att vi kör. Det är inget med det. Ja, vi ska till... Jag vet inte riktigt vart vi ska, men vi ska någonstans i alla fall. Någonstans ska vi i alla fall. Hoppas det inte blir rött ljus. Säg att det inte blir rött ljus. Säg att det... Ja. Så! För lastbilen. Du har ett nytt mail. Bra. Det är väl något lastbilsföretag som vill att jag ska åka och köpa en lastbil, men jag har inga pengar. I så fall får jag ta ett lån, och det vill jag inte, för det tar rätt lång tid att betala av det lånet. I så fall ska jag köpa en Volvo, för de är väldigt billiga tycker jag. Oh shit! Oj, oj, oj. Oh, det där var jättenära. Så, ja, nu kör vi. Så hörs vi i nästa video. Hej då!